mycket snabb takt ökar kunskapen om fåglarnas hittills hemliga liv. Forskarna har nu möjlighet att följa enskilda fåglar, ibland flera år i sträck. Så vi ser ju plötsligt individen. Och det där är ju väldigt spännande att fåglarna har ju sina individuella särdrag under flyttningen. 319. Ha. Ja, det måste vara. Det är den tjaddfågeln. Tack vare den nya tekniken vet vi att just den här dubbelbeckasinen kan flyga i 80 km i timmen. Och att just den här tornseglaren brukar söka sig till ett regnskogsområde i Liberia på våren. Ja, det här är ju en stor revolution. Helt plötsligt kan vi ju förstå vad fåglarna som flyger där uppe gör under hela året. Hur navigerar de? Varför har siltruten minskat i Östersjön? Och varför kan näktergalen ett år vara flera veckor försenad på försommaren? Det här är historien om en grupp forskare som kämpar för att få svar på frågor som tidigare ansågs hopplöst svåra. Men det räcker inte bara med att ha den senaste tekniken. Fåglarna måste vara med på noterna också. Jämtland de sista dagarna i maj. En grupp forskare från Lund har tagit sig hit i hopp om att få träffa några gamla bekanta. Kärlen verkar ha gått över det översta beten i alla fall. Och det är nu när fåglarna mest tänker på parning och därför söker sig till sina spelplatser som läget är det rätta. Och vi förbereder nattens expedition upp till Storulvån. Vi ska besöka dubbelbeckasinens spelplatser. Det är tredje året nu som vi är här. Och förra året satte vi på små ljuspositionsmätare på ett antal fåglar. Och du får stretcha lite. För i den mätaren kan man nämligen, om man kopplar den till en dator, så kan man få reda på en massa spännande saker om vad fåglen har gjort under hela året. Dubbelbeckasinen är en doldis i fågelvärlden som man egentligen bara kan se här i fjällvärlden under försommaren. Vad den gör resten av året är det närmast okänt. De är exakt hemortstrogna, så de kommer tillbaka till exakt. Vi pratar inte om samma del av fjället, utan vi pratar om samma tuva ställer de sig på för att spela. Vad tror du, Raymond? Inget vidare nu, tycker jag. Med. Nej, vädret är inte bra. Nej. Jag har inte sett en enda. Nej. Det krävs en rutinerad och varsam hand för att inte skada en fågel som trasslat in sig i nätet. Ingen ljusmätare. Och för att snabbt och effektivt mäta, väga och märka den innan den släpps fri igen. 199. Yeah. Men första natten på fjället blir en besvikelse. Dubbelbeckasinen visade sig inte vara fullt så hemortstrogen som man trodde. Här är helt tomt på fågel. Ja, helt tomt är det inte. Vi har ju fångat två stycken. Mm. Men vi har inte hört en enda hanne som har spelat. Och vi måste erkänna att vi fattar ingenting. Fåglar som är tillräckligt stora för att bära en satellitsändare behöver inte återfångas för att man ska få veta vad de gör. De första sändarna kom redan på tidigt 90-tal och det är tack vare dem man idag vet så mycket om flyttningen hos de större fågelarterna. Fiskljuse är en av arterna som forskarna i Lund har studerat sedan dess. Men det tog flera år innan man började förstå fiskljusernas strategi. Så här kan det se ut. En hanne som tillbringar somrarna vid en sjö i Västmanland återvänder varje höst till samma plats vid en flod i Elfenbenskusten.
Den tar sig dit och hem på lite olika vägar, men sändarna har avslöjat hur den väljer ut sina rastplatser och att den gärna återvänder till de som är bra. För just den här fågeln är det en sjö i södra Polen som gäller som en särskild favorit. Det är säkert fiskljusarnas mer avancerade fisketeknik som de tjänar på att känna ett område väldigt väl, som de då använder i sitt vidare liv som flyttare. Men hur bär sig fiskljusar och andra fåglar åt för att verkligen hitta rätt? Det är kanske den största olösta gåtan i fågelvärlden. Men tack vare att man kunnat följa samma fåglar under flera år börjar forskarna nu närma sig ett svar. Och bara genom att följa dem och titta på deras flyttningsvägar mer i detalj så kan man dra vissa slutsatser om vilka kompasssystem fåglarna använder. Det finns experiment gjorda som visar att de kan känna av både jordens magnetfält och använda sig av sol och stjärnor, polariserat ljus på himlen. Forskningen om hur fåglarna rör sig handlar inte bara om flyttning. Även när det gäller vardagslivet för olika arter finns mycket kvar att upptäcka. Vi beger oss till Stora Karlsö utanför Gotlands västkust, ett av världens äldsta naturskyddade områden. I det intensiva fågellivet här finns bland annat landets största koloni av silltrut. Det är en av de minst vanliga trutarna och sedan 80-talet har antalet i Östersjön halverats. Ingen vet varför. Forskarna har nu börjat använda en ny sorts sändare som kanske kan hjälpa till att ge ett svar. Det funkar otroligt bra. Vi har ett antal trutar som är här ute nu och har en sån här liten ryggsäck på sig. Och på ryggsäcken så har de också en solpanel som gör att det är alltså en GPS-logger som samlar in positionsdata. Och vi kan samla in data ner till 5-10 sekunders intervall som gör att vi har en otrolig detaljupplösning på de här följningarna. För första gången har man kunnat följa siltrutens vardag i detalj. Och nu kan vi se här de här data som vi har visar att den under tidiga morgontimmarna ger sig in över fastlandet på Gotland och söker föda på åkermarken, dagmask tror vi. Och sen under andra delar på dagen så är den ute till havs och letar föda. En annan överraskning var att man mot slutet av sommaren kunde se hur en del trutar började göra riktigt långa utflykter. Ibland upp till ett par veckor till Blekinge, Polen och Baltikum. Vi fick en helt annan så att säga, uppfattning av de distanser de här fåglarna rör sig över. Nu kan vi ju helt plötsligt koppla på de här rörelsedata och kanske få en annan förståelse för vad de ställs inför för problem. Är det så att de måste leva på dagmask? Är det det bästa födan de kan få? Är det så att fiskbestånden inte är tillräckligt goda eller det finns annan mat så att säga? Det finns ju många sådana här frågeställningar man kan ställa sig inför när fågelarter minskar. I Jämtlandsfjällen fortsätter forskarna sitt sökande efter gamla bekanta. Dubbelbäckasiner som man utrustat med ljusmätare. Man tar sig nu till en annan av de kända parningsplatserna. Och här har vi i alla fall hört spelande fåglar redan när vi kom, så att vi kan nog börja fånga direkt om fåglarna vill. Eftersom fåglarna nu är helt fokuserade på att para sig är det ganska enkelt att fånga in dem. De allra flesta som finns på platsen fastnar i näten under natten. Forskarna räknar med att komma hit även nästa år. Därför sätter man ljusmätare på så många man kan. Här sitter alltså ljusmätaren då fast på en liten plastring. Och det är minnet här inne och sitter och klockar då. Allting färdigt. Hej då. Ja.
ta boken här imorgon. Det blir aldrig riktigt mörkt på fjället den här tiden på året. Och det är just dagarnas skiftande längd på olika breddgrader som är nyckeln för tekniken med ljusmätare. Mätaren registrerar var tionde minut om den är utsatt för ljus eller inte. Och det räcker för att en dator ska kunna räkna ut hur fågeln har rört sig. Som forskarna får erfara på den här expeditionen behövs också lite tur för att verkligen hitta någon av de gamla bekanta. Men till slut fastnar en av dem i nätet. 319. Ha. Ja, det måste vara. Det är den tjaddfågeln. Ja, precis. Den här fågeln är väldigt speciell för oss. Den ringmärkte vi här i dalgången för 2 år sedan och satte en ljusmätare på. Och sen kom den tillbaks. Sen kom den tillbaks i fjol med sin ljusmätare. Så det här är en av de 3 fåglar vi fick tillbaks i fjol. Och ljusmätaren som fågeln då hade med sig avslöjade att en dubbelbeckasin kunde flyga både längre och fortare än vad som hittills hade varit känt. Fågeln lämnade södra Norge den 26 augusti 2010. På 2 dygn flög den till Tchad, mitt i Sahara, en sträcka på 460 mil. Och när man räknat bort medvinden har man kunnat konstatera att den för egen kraft tagit sig fram med en snitthastighet av 80 km i timmen. Efter en paus på 12 dagar fortsatte fågeln sen vidare mot Kongo, till ett område där också de andra återfångade fåglarna från storulvån valde att tillbringa vintern. Men vad som är minst sagt irriterande för forskarna är att fågel 319 inte har någon ljusmätare på sig den här gången. Och när vi fångade den då och tog av den här ljusmätaren på så positionsmätaren så hade vi inga fler att sätta på, så därför fick den ingen ljusmätare förra året, tyvärr. Men det är ju väldigt kul att se den igen. Hej då! 94,1. Hej då! Ja, vad kul! Ja, vad jättekul. Ja, verkligen kul. Det finns fler Afrikaresenärer som vi inte vet så mycket om. En av dem är tornseglaren. Mästerflygaren som både äter, sover och parar sig i lufthavet. De finns i hela landet och bor oftast i närheten av människor. Gärna under en tegelpanna dit de kan återvända från år till år. Men trots att tiotusentals fåglar har ringmärkts har väldigt få ringar kommit tillbaka. Vad den gör under vintern har varit ett stort frågetecken. Fram till nu. I ekologihuset i Lund där forskarna själva har sina arbetsplatser kan man på nära håll detaljstudera tornseglarpar i specialdesignade holkar. Det verkar ju som det ligger 2 här framme minst, va? Och så den där. Ja, men då tar vi dem. Tack vare ljusmätarna kan forskarna nu börja skapa sig en bild över hur tornseglarnas liv utanför holken ser ut. Och för min egen del så kändes det som när jag fick se den här första följningen så är det som att öppna en helt ny bok. Och det var fascinerande att se att den här flygresan och flygvägen som tornseglaren tar, den är mycket, mycket längre än vad vi kan föreställa oss. För det här är en fågel som flyger hela tiden och i princip skulle kunna flyga kortaste vägen mellan 2 platser. Där den häckar och i Afrika, men den gör inte det. Och väl framme tillbringar tornseglaren vintern i 2 olika områden i Centralafrika. Det ser ut som de här tornseglarna rör sig till ett område för att, så att säga, flyga omkring över regnskogen som är förmodligen väldigt gynnsamt när det gäller att hitta föda under den här tiden.
Ljusmätarna har också avslöjat att ett område med centrum i Liberia tycks ha en speciell betydelse för dem. Nästan alla väljer att flyga hit vid månadsskiftet april-maj. Det är också ett regnskogsområde. Förmodligen väldigt rikt på föda just den här tiden på året. Så att de kan äta upp sig och sen flyga den här långa etappen i ett sträck över Sahara. Det här är nog mer en regnskogsfågel tror jag än vad man tror. Tillbaka till den jämtländska fjällvärlden där forskarna efter två nätter ännu inte lyckats hitta någon fågel med ljusmätare på benet. Hittar man ingen tvingas man helt enkelt vänta i ett år till för att få en ny chans. Det är sista kvällen, dag tre. Och nu är vi tillbaka på den platsen vi var första kvällen där det inte var några fåglar då. Men det vi tror nu är att den leken som brukar vara här har kanske flyttat sig. Med lite tur är det några som kommer tillbaka och annars ska vi ge oss runt och vandra omkring och se om vi kan hitta någon ny plats här. Det är vår sista chans. Det blev tyvärr inga fåglar tillbaka. Vi har varit på andra lekar här som vi har varit på tidigare. De kom tillbaka, men just denna mest kritiska, den viktigaste, de var borta. Ja, jag är väldigt besviken naturligtvis och mest frustrerad över att jag inte förstår vad som har hänt. Det är det mest irriterande. Så är det med forskning, man vet inte riktigt var man hamnar någonstans. Nej, fåglar beter sig inte alltid som förväntat. På försommaren 2011 visade sig bland annat näktergalen vara ovanligt sen. Den spännande och helt oväntade förklaringen visade sig finnas i ljusmätarna från en helt annan art, törnskatan. Tack vare ringmärkning vet man sedan tidigare att törnskata och näktergal har nästan identiska flyttvanor. Ljusmätare som suttit på törnskator kunde därför avslöja att någonting hände i Östafrika på vägen hem. Någonting som tvingade fåglarna att stanna upp. Torkkatastrofen på Afrikas horn 2011 har beskrivits som den värsta på 60 år. Och ljusmätarna avslöjade hur fåglarna fick kämpa för att komma förbi katastrofområdet. Gissningen är kanske att de har flugit in i de här torra områdena. Försökt återvända till de här rastplatserna men sen fått retirera och dessutom få ta längre tid på sig för att få ihop energi för att det ska klara den vidare passagen över arabiska öknen. Det mesta tyder på att törnskata och näktergal trots allt drabbades betydligt lindrigare än lokalbefolkningen av torkan. Något annat än en försening för fåglarna tycks det inte ha blivit. Men händelsen visar ändå hur fåglarnas ljusmätare kan fungera som en indikator som talar om när något ovanligt händer i naturen. Så det visar hur viktigt det är att känna till fåglarnas livscykel och vilka områden de är beroende av under sitt liv. För många arter är Falsterbo sista utposten innan den långa resan söderut börjar på allvar. En resa som vi i framtiden allt oftare kommer kunna ta del av. I takt med att de tekniska lösningarna varje år blir mindre, billigare och mer avancerade kommer vi att få en helt ny inblick i hur fåglarnas liv egentligen ser ut. Men det är också en förståelse för hur förändringar i klimatet och landskapet påverkar djurlivet. Och i nästa steg väntar en utveckling där forskarna också vill se vad som händer inuti fågeln när den flyttar. Vi vill just veta mycket mer om detaljerna kring flygningarna under de här långa resorna. När de flyger, när de rastar, hur länge de vilar, hur de rör sig, vilken flyghöjd de flyger på, hur snabbt hjärtat slår, hormonbalansen i kroppen. Det finns massor med såna här signaler och information som kommer hjälpa oss att förstå hela den här flyttningen på ett mycket bättre sätt.